Hej och välkommen på andakt den här onsdagskvällen. Roligt att du vill vara med och ta en stund och få vara lite i Guds ord och få be tillsammans. Och ja, det är speciella tider vi lever i och ber för det som sker i Afghanistan och för kristna vänner som får stänga ner och rädda för sitt liv. Och samtidigt vet vi att det man har fått i livet i Jesus är något så fantastiskt. Så det är värt att stå upp även mot i förföljelse. Och Bibeln talar om faktiskt mycket om förföljelse. Så att, men vi också att vi får be för varandra i de här tiderna. Och temat på söndag är just enheten i Kristus. Och på något vis så passar det väldigt bra att få tänka på våra bröder och systrar runt om i världen. Att vi, Paulus skriver om en kropp del lider så lider allihopa. Vi hänger ihop och vi lider med den som lider och vi gläder oss med den som gläder sig. Och i det här med friheten med i Jesus, alltså friheten har en väldigt viktig roll att vi faktiskt får välja och det finns val. Bibeln talar om att det är inget tvång. Det är inte som ett taliban så att du måste göra så här, utan kristendomen är ett erbjudande, en frihet att få gå in under Jesus, få bli en kristen, få tro på honom och också sen frivilligt få lägga ner sitt liv. Så det är en väldig skillnad på att tvångsmässigt eller frivilligt lägga ner sitt liv. Och Jesus säger att den som gör det, den som lägger ner sitt liv för honom, han vinner verkligen, verkligt liv. Och det här med frihet, att vi kan tycka att ja, jag ska vara fri och göra hur jag vill, men man blir slav under synden. Man blir slav under girighet, under liksom död och lögn. Allt det här är sånt som binder olika begär. Men friheten i Kristus att få, det är något fantastiskt. Det är en sann frihet. Och det faktiskt står att vi ska gå in under hans ok. Och så säger han att det är milt. Det ser han i Matteus 11 och 30. Och den bilden är så fin. Ett ok som läggs på två stycken oxar. Och jag brukar tänka det att det är som en erfaren oxe som drar den stora lasset och så får man vara ihopkopplad med en yngre oxe som får lära sig att gå bredvid. Men det egentligen är den stora oxen som drar hela lasset och man får gå ihopkopplad med den och den drar tyngden. Och lite så kan man säga det att få koppla ihop sig med Jesus. Det är han som drar hela lasten, det är han som drar tyngden. Och samtidigt så är det också, bör du streta emot och gå till ett annat håll mot vad Jesus går, då blir det svårt. Men vi ska få gå tillsammans med honom och då bär han, då går det lätt i det vi går. Så därför är friheten i Kristus, det är någonting som ligger liksom, det är en frihet men det är också ett ok, fast ett milt ok, berättar Bibeln. Och i den texten som är från Gamla testamentet så är det samtalet när Mose blir kallad att följa Gud. Och han får flera frågor och på slutet så säger han rent utav sänd någon annan, liksom ursäkterna är slut. Utan nej, jag vill inte, sänd någon annan. Och han säger att han är liksom svårt att prata och så här och vem är jag gör det? Och Gud svarar faktiskt att vem är det som har skapat munnen? Vem är det som har skapat dig? Skulle inte han kunna använda det han har skapat? Och den får vara en uppmuntran. Och det här kopplas ihop med den texten som är från Markus 7 nu på söndag med en man som är dövstum som får bli helad. Och hur faktiskt Jesus ser människors behov. Och det är en lite märklig sak som sker i den här berättelsen i Markus där Jesus säger efter att han har blivit helad så säger han berätta inte det för någon. Och det kan ju tyckas märkligt, alltså om det blir ett helande, att inte berätta ut det vitt och brett. Men då får man läsa flera bitar från Bibeln, för just i det här sammanhanget så är Jesus faktiskt på flykt för att folk har försökt göra honom till kung. Men han har liksom dratt ner honom på en liksom, politisk nivå, liksom, satt att han ska vara på ett visst sätt. Och i det här läget så skulle det här liksom
dratt iväg åt fel håll. Så att det gäller att vara ledd av den helige ande i allt vi gör och allt vi säger. Och få lyssna på Jesus, vad det är rätt tid att få göra. Och den här mannen som blev fri, som vi läser om i Markus 7. Det är ändå intressant att han tar sin frihet och han går faktiskt emot vad Jesus sa och gör annorlunda. Men vi har fått en frihet att få följa. Du har fått en frihet att få följa Jesus. Och i de tiderna, och egentligen alla tider, så är det fantastiskt att få följa Jesus. Det är det enda hoppet som vi har. Och veta om att han har lovat att finnas med varje dag till tidens slut. Han finns alltid där. Vill alltid hjälpa. Vill alltid finnas med. Och vi får lägga vårt liv i hans hand. Vi ska ta en stund och få be tillsammans. Så var gärna med där du är också. Jesus, jag vill tacka dig att du möter med oss just nu här, Jesus. Du ser den som känner oro. Jag ber om din frid. Din fullhet på alla områden till den. Du ser den som brottas med sjukdom. Tack att du vill komma med liv här, Jesus. Tack att du vill, den som funderar på det här med tron. Tack att du vill komma nära och möta och få liksom bli herre i vårt liv, Jesus. Vi ber om det. Och tack att du vill finnas med också våra kristna bröder och systrar där de är nu i Afghanistan och runt om i världen där det är förföljelse för kristna. Vi ber att du styrker och du ger kraft och du ger mod, Herre. Vår far, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ja, på söndag så har vi gudstjänst och där är vi i Sundstabyn klockan 11. Och Sven Olof Sjödin kommer predika och jag finns med också. Vi kommer få ha en fin gudstjänst tillsammans. Och är du här i Årjängstrakten så är du varmt välkommen till Sundstabyns missionshus nu på söndag klockan 11. Och till sist vill jag bara få skicka med Herrens välsignelse. Jag ber att Herren ska få välsigna dig och få bevara dig. Jag ber att Herren ska få låta sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och vi ber att Herren ska få vända sitt ansikte till dig och ge av sin underbara frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gott att du ville vara med oss den här andakten och varmt välkommen vidare. Och vill du skicka in bönämnen så kan du gärna skriva det. Det finns mejl på hemsidan eller på skicka meddelande på Facebook eller olika kanaler. Så hör gärna av dig så tar vi med och ber för det. För vi får vara i tron tillsammans. Var välsignad. Hej då.